Sådär. Och som ni hör så är jag fortfarande inte jättebra i halsen. Men jag ska göra mitt bästa faktiskt. Det ska jag göra. Jag lovar. Vi ska kolla ögon. Vi ska topsa för prov. Och vi ska kolla öronen. Sen ska jag faktiskt scanna din kropp också. Eller får vi lösa ändå. Så. Vi ska även scanna kroppen. Vårt mål är att diagnostisera och behandla en patient, framgångsrikt. Och då kommer det liksom inte stå vilka, om jag har fattat det rätt. Alla sådana här som har stått tidigare, exempelvis kolla ögon, kolla öron, det kommer inte stå, utan man får liksom lösa det själv, om man säger. Vilket ska bli spännande, så vi får se om hon har lika mycket, eller om hon har tillräckligt med erfarenheter för att kunna lösa det här. Det vet man ju aldrig. Emma Lindahl. Vi ska även ta tempen. Måste göra fler undersökningar. Aj, det måste ha gjort ont. Vi tar tempen igen. Och sen så ska vi faktiskt remittera henne till röntgen. Ska vi se om vi kan hitta någon diagnos på lilla Emma, heter hon va? Emma, ja. Möjlig sjukdom. Fler undersökningar krävs. Då ska vi se. Då får vi titta i hennes... Nej. Diskutera hennes generella hälsa. Marie Schreiber. Oh ja, ja. Vi får väl ge henne en hygglig diagnos då. Och så får vi behandla med medicin. Blev botad, det var vi klara. Då måste vi gå på toa. Gå på toa. Använd. Då ska vi se. Så tar vi nästa patient. Då kan vi bädda den sängen. Så går vi hit. Och sen har vi Emma Möller. Hanna Möller heter hon. Vi ska topsa för prov. Då ska vi se. Då får vi gå och analysera provet. Sen får vi titta hennes öron. Öron. Vi ska kolla hennes öron. Stark indikering på en infektionssjukdom som Chris måste diagnostisera och behandla. Övertygande diagnos. Svullen skalle. Och sen så ska vi behandla svullen skalle med injektion. Trangela Shopsim? Kan du behandla kanske? Shimagra Brahei. Ganabenu. Esenoi Clarib. Wabarani Charib. Zabri Skipara. Hallå. Shaiben. Så. Kan ni sluta bugga ur? Bli tokig. Gå dit. Behandla patient med injektion. Men gode gud, gå
Wait. Behandla patient. På riktigt. Men skriv in resultat av provanalys tänkte jag säga. Så, och sen får du behandla patient. Kom igen nu då. Det är någonting som inte stämmer här. Hallå? Men på riktigt. Då ska vi se om vi kanske kan förbättra den sängen och topsa för prov. Det hinner vi innan vi går hem i alla fall. Och vi kan leverera lite mat. Leverera mat. Så där, då är alla hemma och Chris håller på och lagar mat. Och Fredrika, du kan få ta och laga kylskåpet faktiskt. Tycker jag. Och Chris, du får kalla till alla till bord. Kalla alla till bord. Det går bra för mig att prata idag, känner jag. My god. Men Chris, om du går hit så kanske alla andra också kan få ta sig lite käk. Det vore väl snällt, tycker jag. Titta på comedy. Och Phoenix, vad behöver du göra? Läxan. Och det håller du på med. Fredrika, du ska få gå upp och måla en stor tavla. När du har lagt färdigt. Nej, hon är inte ens hungrig. Lol. Stoppa undan. Sen kan du få ta och städa undan lite här. Plocka på reservdelar och sen kasta bort. Du kan få moppa lite också. Efter det får du ta en dusch. Och gå ner och köta lite här med Dan. Det tycker jag blir bra. Fredrika målar. Du kan ju få slänga iväg ett sms. Och våran fina dam är inte available. Inte tillgänglig än heller. Får du skicka sms till Linnea. Det är säkert bra. Efter det, använd den. Ta en dusch. Titta på lite komedi. Sen får du sova. Så jag ska skicka alla i säng. Och imorgon, vad ska vi göra då? Vi får se här hur det blir. Det kanske blir Fredrika vi följer med då. Vi får se, vänta. Hon är nivå 4, nivå 5. Så vi följer med Fredrika. Det gör vi. Så ja. Vi syns imorgon. Phoenix har som vanligt gått till skolan väldigt tidigt. Och vi ska följa med Chris idag också, tänkte jag. Hon håller på att få en befordran nu. Så det blir bra, tycker jag. Så du kan få diska den. Och ta på dig dina vanliga kläder. Det är dags för dig att komma upp också, ser jag. Så du kan använda den. Ta en dusch. Oj, och öppna och ta lite pasta.
komma ut hit, skörda allting och rensa ogräs och spraya bort skadedjur. Fredrika sitter här uppe. Sitter någon och toalett? Ja. Yeah. För hon ska jobba idag, va? Ja, hon börjar alldeles snart. Vi följer med. Sådär. Då ska vi se. Vi kan börja med att väldigt presentera oss här för Linda Nordström, tycker jag. Oj, oj, oj. Så kan vi lära känna henne lite, förgylla dagen, diskutera arbetet. Sen går vi vidare in hit. Där vi har en liten alienpojk som inte ser ut att må så bra. Så jag tycker vi tar och topsar honom för prov. Va? Så. Nu räcker det. Nu är det dags att jobba, sörru. Nej! Vi tar det till. Det blir inga problem. Tappade hon den med? På riktigt. Och den med. Vad är det här? Så. Sen så ska vi remittera dig till röntgen. Nödläge. Apotekslabbet är överbelastat och har skickat en leverans med hemliga vävnadsprover som snabbt måste analyseras. Vänligen hämta proverna i receptionen för omedelbar utvärdering och datainsamling. Tycker jag att vi gör det. Hämta prover för analys. Ida är definitivt inte från den här planeten. Det är oklart vad den vill ha ut av det här sjukhusbesöket, men vi fortsätter som ingenting har hänt. Chris har upptäckt att Ida är en rymdvarelse. Förklädnaden verkade perfekt förutom en ganska, ja, utomjordisk detalj. Mm. Och när du har hämtat dem, ja, som du har gjort nu, så får du analysera hemligt patientprov. Och även analysera Idas. Ska vi se. Och sen så ska vi skriva in. Va? Jo. Du ska skriva in. Vi ska se, vad stod det? Skriv in resultatet från kemiska analysen av de levererande proverna vid en arbetsdator för att vara bättre förberedd i framtida epidemier. Arkivera. Men Flö, kan du inte flytta på dig? Fråga om lön. Arkivera. Men då får vi väl hitta en annan dator då. Karriär. Nej. Arkivera. Gå och gör ditt jobb. Sen ska vi tillbaka till vår lilla alien. Vi ska... Va? Mm. Ja, garanterad fjärt och fnitter. Okej. Okay. Och sen ska vi behandla med medicin. Varsågod. Sen så ska vi topsa för prov. Och vi ska skanna hans kropp. Det är väldigt mycket samma grejer och jag längtade så vi får börja göra operationer.
Det vore spännande, tycker jag. Sen så ska vi analysera prov. Och vi ska ta tempen. Ska vi se. Vi stannar över idag också. Vi ska remittera till röntgen. Och behandla med medicin. Botad. Sen så ska vi avsluta med att skriva in resultatet. Och uppdatera patienters journaler. Sen så behöver hon faktiskt gå på toa. Gå på toa. Då ska vi se, då är det faktiskt dags att gå hem. Ju. Alldeles snart, typ nu. Men vi kan väl gå och säga. En befordran! Hon är nu undersköterska. Hon tjänar 19 simoleons mer i timmen, vilket blir så totalt 68 simoleons i timmen. Hon har även fått en bonus på 384 simoleons. Och den ouppskattade sjukhuspallen rastlös. Hon har fått ett operationsbord. Nej, operationsbord på jobbet kan nu användas för att behandla de allra svåraste eller sjukaste patienterna. Och hon kan nu kontrollera hetta. Och nästa passet är på fredag klockan 6. Tidigt. Då ska vi se. Då ser hon alltså ut så här nu. Hon ser inte så glad ut, men cool hat. Cool, cool, cool. Och då ska vi se. Vi kan gå hit. Om ni två kanske på er så kan Chris få komma fram och ta sig lite käk. Tack och bock. Efter det så kan du titta på komedi och det kan du också få gå ner och göra. Varför ligger du och sover? Gå upp. Spola. Använd. Sen ska du sätta dig där och göra din läxa. Fredrika, du får ta och laga duschen. Sen äta, spola och gå på toa. Ja, jag tänker avsluta den här delen här. Och nästa avsnitt får vi se lite vad som händer. Chris kommer ju få ha lite nya arbetsuppgifter när vi går tillbaka med henne. Så det kanske vore någonting. Vi får se vad som händer. Hur som helst, om ni tyckte om den här videon så ge en tumme upp. Kommentera om det är någonting speciellt som ni vill att jag ska göra, eller någonting speciellt som ni vill se, eller någonting som ni vill ska hända i familjen. Annars så ses vi nästa gång. Hej då. Okej, jag vill bara visa det här nu. Vad är det som händer? Varför? Varför, Dan? Varför ska du alltid undersöka alla ljus? Jag vill inte. Jag vill inte det här. Det vill säkert inte han heller. Om han blir gravid igen, då vet jag inte vad jag gör. Jag vet inte vad jag gör. Jag kommer leta upp rymdvarelsen.
Och jag kommer döda den. På riktigt. Inte för att jag inte vill ha alien bebisar, för det vore jättegulligt. Men för att vi har inte plats och vi har inte råd. Ja. Det var bara det jag ville säga. Ha det så bra. Hej då.